Hör du? Min bror Ismail är vaken. Han sjunger. Det är synd om Ismail. Han står inte ut med människorna. Ibland blir han rasande och då är han farlig. Du sa att du hade varit uppe hela natten, men jag såg att du låg och sov i din morbrors sängkammare. Det är mycket som är konstigt som man inte kan förklara. Det märker man särskilt när man sysslar med magi. Har du sett våran mumie? Nej. Titta noga, Alexander. Ser att den andas. Den är död sedan över 4000 år, men den andas. Och nu gör jag mörkt i rummet. Vad ser du? Den lyser. Just precis. Men ingen vet varför den är självlysande. Ingen kan förklara det. Det obegripliga gör människor ursinniga. Därför är det bättre att skylla på speglarna, apparaterna och projektionerna. Då skrattar folk. Och det är hälsosammare ur alla synpunkter, framförallt ekonomiskt. Titta noga nu.